LFK Erik Ekblad efter förlust i derbyt 0-1 hemma mot Gaucho. Känslan? Kul match, mycket folk. Kan man sluta lite hur som helst. De körde över oss första 10. Sen var de bättre fram till 30 ungefär och sen så är vi med i matchen och andra tar vi över mer och mer. Visst, det blir lite större chanser då och då, men vi släpper 10-1 och det är steg i rätt riktning för oss. Och tycker ändå vi skapar chanser för att göra något i alla fall. Så. Det är ju en riktig mardrömstart ni får ändå, får man säga, efter dryga 30 sekunder. Vad är det som händer där? Nej, står och sover helt enkelt. Så det, ja, det är inte så mycket att säga om. Som sagt, man får jobba då i uppförsback hela matchen och i första halvlek är det, precis som du säger, Gaucho som är det bättre laget. Vad säger ni när ni kliver in i halvtid? Det finns inte så mycket att säga, så det var lite olika bud, men försöker utnyttja det som vi ser att de är lite svagare på och få använda våra kanter. Vi lyckades bra i första trots allt, så det var väl liksom det och sen så. Det var inte så mycket. Din egen insats idag. Ja, din egen insats då idag, det är ett par riktigt viktiga räddningar för att hålla kvar laget i matchen. Ja, funkar alla hyfsat. Som sagt, fötterna är ju som de är sen gammalt, så de kan man ju alltid önska mer av. Men ja, det var ju kul att stoppa kick i gånger två. Som sagt, uddamålsförlust. Och hur går ni vidare nu då här i fortsättningen? Ni jagar varje poäng ni kan få. Ja, det är ett bra lag som vi möter, det vet vi. Och vi tog poäng förra matchen och spelar väl, trots att vi inte spelar på topp på något sätt och saknar två viktiga namn dessutom, så är vi ändå med i matchen och har chans att ta poäng. Även om det kan gå lite hur som helst. Så det, vi möter ett tungt lag som är bra och är med på andra tabellhalvan, så det finns saker att ta med sig här, speciellt från andra. Handlar det om att jobba vidare på samma sätt eller ser du några ändringar som behöver göras just för att ta de där poängen? Nej, det är inte, det är fel person att fråga. Jag försöker hålla koll på sista delen. Vi önskar stort lycka till med att ta poängen som behövs. Tack till.